Hej god folk och välkommen till en helt ny video. Idag har jag tänkt att vi skulle kunna gömma ett väldigt stort hus jag fått låna av en vän. Okej, så vi är nu här vid det här stora, fina huset jag fått lånat. Och jag tänker att jag ska börja med att ni gömmer er, så Ambo och Duno. Jag tänker att jag går till bilarna och så får ni gömma er. Ni har, vad säger vi, två minuter på er att gömma. Okej, det låter bra. Okej, så nu har de gömt sig. Jag tänker att vi går in här och börjar leta. Jag har en fråga, Olof. Ja? Får vi röra oss ifall du liksom går förbi eller så? Får vi liksom byta plats? Ja. Mm. Ni får röra på er. Ja, det låter bra. Okej, han kommer aldrig att hitta oss till någon. Se, jag är här nu på baksidan. Jag är för bra på att gömma mig. Jag med. Kommer aldrig hit oss. Här. Okay, jag kan se folk som går utanför också. Jag kan se en dusch. Och jag såg Olof. Åh, där är Olof. Mm. Ser ni mig? Vänta, jag tror det. Jag glömde att han är där. Jag kan inte gå in i huset, tror jag. Nej, jag kan inte gå in. Här, då kommer vi vinna automatiskt, säkert. Okej, nu kommer du aldrig hitta oss. Okej, så jag har skaffat en nyckel in i huset, så nu kan jag enkelt gå in. Och jag tänker att här i första våningen så ser jag ingen direkt. Nej. Var finns de här? Jag har ingen där. Väldigt fint hus dock. Någon här? Nej. Du kommer aldrig hitta oss, Olof. Ingen där heller. Vi är för bra på att gömma oss. Duno, ska vi busa med honom? Okej, vad ska vi göra? Jag vet inte, ska vi smyga bakom honom eller något? Det låter jättefarligt. Ja, han kommer säkert hitta oss då, men... Är det någon här? Det känns som att komma fram med dörren när som helst. Ingen här? Ah. Hit. Vilken våning är du på? Jag tror att jag satt där i hörnet bra, så skulle du inte se mig. Det var väldigt bra gömställe dock, bakom datorn. Alltså, jag försökte gömma mig bakom den här spegeln först, men jag kunde inte se på den, så jag kunde inte komma in däremellan. Ja. Och sen kunde jag se det genom fönstret här, för det gick liksom så. Det där var coolt. Ni kommer aldrig hitta mig. Är det någon här? Och jag höll på att gömma mig här faktiskt, fast jag valde att inte göra det, för jag kunde inte ta mig in emellan. Det finns bara ett ställe där han brukar vara, och det är i källaren. Åh nej, jag vill verkligen gå ner. Nej. Här? Nej, ingen Ambo sikte. Vem ska svara här? Var det din kompis? Ja, alltså, han lånade ut det här huset till mig. Ja, du, alltså det här är så coolt. Så stort. Mm-hmm, det är perfekt för grejen. Hon här inne. Får inte hitta mig. Wow, alltså han har så styr och sånt. Han måste vara jätterik. Men du, ska vi ha någon tid som du har på dig att hitta oss här? Jag vet inte. Men Olof, vad är det här för något? Vänta, jag kommer. Jag hittade ett litet rum i källaren liksom. Det är väldigt mycket. Kan man tända lampan? Vänta, va? Hela... Vänta, sa du att det var ditt kompis hus? Ja, nej. Det kan bli såhär råttgift för att liksom skriva bort råttor. Ja, det kan du lika gärna vara. Men det var ju radioaktivt. Eller, jag menar, jag har inte varit här. Vänta, va? Gömma sig där nere. Jag tror det är rosa. Eller? Gömma sig här. Vad är det? Vadå gift? Vilket gift? Hur kan du gömma dig här inne? Vänta. Ja. Det är något här på väggen. Där är jag! Jag kan gömma mig! Men du är där inne, men då, va? Det är min tavla här inne. Men varför är du där inne? Men vad har du gjort här inne? Det här är jättekonstigt. Jag vet inte, jag hittar inte ens. Varför är kamrattassen också här inne? Men du brinner! Stark sås här inne! Vad händer? Han brinner! Stark sås här inne! Nej! Nej, vi har pool där uppe! Okej, fort! Fort, ut! Okej, ska vi börja med runda två eller? Ja, okej, jag går bak här bakom stängslet, så får ni gömma er ännu en gång. Okej, så de har nu tydligen gömt sig, så att jag tänker att vi går in i huset igen. Får se, någon här i köket? Nej, ingen här. Är någon? Vänta, här är lite dörrar. De här dörrarna är öppna. Ja! Klassiska garderoben.
tyckte det var bra gömställe, men det var ju inte bra alls. Du kan inte ens komma ut. Oh, vänta, det var där jag duschade förut. Men att du... Jaha, det törf alla dörrar öppna. Och sen krypa ut. Oh, nej, jag kommer inte ut. Kommer inte ut? Jag sitter fast i din kompis garderob. Sitter du fast i garderoben? Ja, okej, okay, sådär, jag kommer ut. Oh, vänta, vänta, gick elen? Vänta, va? Okej, okay, nu blir det ännu svårare att hitta ambo med. Oh. Oh. Nej, va? Vänta, va? Vänta, va? Vad händer? Jag trodde huset är hemsökt. Det verkar som det, du. Ja. Jag tycker vi letar i kärnor som... Vi får se. Åh, den här prishallen återigen. Den är så fin, men det är väldigt mörkt dock. Ja, det är jättemörkt här inne. Oh, okej, okay, han springer bort. Vad är det för trofé? Det är typ ett ägg här av guld. Olaf. Ja. Du vet att du hittade Ambo, men han, du inte såg honom. Vänta, vad? Jag kollar jättesan. Han har redan bytt plats nu, så det är lugnt. Men han var inuti det här rummet, precis bakom dörren här. Vänta, vad? Ja. Han stod precis framför mig. Hur såg jag inte? Ja, vad konstigt. Så, ja, han har nog gått någon annanstans. Jag ska visa att han gick upp eftersom att han... Vänta, vad? Det var jag som sänkte av strömmen, men det var inte ens meningen. Jag tänker, ja, men jag går och stänger på strömmen, det är väldigt mörkt, så det här, nu är det ljust och fint. Jag trodde bara var lampan. Oj, i det rummet. Ja, han hade fina kläder. Se, det var en garderob här borta, jag inte kollar upp. Här. Nej, men där. Tycker jag, men finns en dörr här? Vänta, va? En pizza? En pizza i all... Alltså, en pizza? Din kompis har jättekonstigt ut, men det är otroligt ändå. Ja, alltså det är så himla stort, men så är det en pizza i det här rummet. Tänk om man hade så stort hus att man kunde ha ett helt rum åt en pizzakartong. Det är bara en sån pizzabit i den också. Det är otroligt. Oj, det är ett helt rum, det är bara en pizza. Jag tycker att vi drar ifrån det här rummet, det gör mig lite rädd. Ambo var ju inte där ändå. Nej. Får se andra våningen då, där har jag inte kollat. Oj. Någon hoppade från taket där, just det. Ah, det där är ganska högt. Och sen är det en bil mitt på. Oj, nu kom det mycket personer här. Nej, va? Spring. Vänta, nej. Va? Nej, är han i källan fortfarande? Nej, vad gömnar i källan? Okej, så jag flydde. Nej, är han i källan igen? Du nu? Ja. Jag ser en dörr öppen här. Wow, det öppnas garaget också. Nej. Jag ser en dörr som är här. Det är svårt, man stänger dörrarna, då ser vi vart någon har gått igen. Är han här igen? Nej. Vad händer? Nej, han är inte där. Men va? Man kommer aldrig hitta mig. Vart? Är han här i... här eller? Han måste ju vara här inne eller? Ja, där är han! Alltså, det där... Jag stängde förut också. Men vänta, vart gömde du dig mer när du bytte plats? Kolla, så här var det. Ja. Jag gömde mig här inne. Ja. Och så råkade jag stänga av här, för jag trodde vi skulle stänga av bara det här rummet. Och då kom ni ner hit. Jaha. Så då sprang jag in hit och satt här. Ja. Och då jag såg dig, men inte Olof. Och då såg du mig, och du stod så här och såg mig inte. Men sen... Så då gömde jag mig här. Ja, men såg inte jag dig? Nej, jag gömde mig här och du stod och kollade runt här också. Vad smart! Wow, okej, det där var en bra runda. Ja, riktigt bra. Ja, men jag går och gömmer mig på baksidan igen så får ni gå och gömma er. Ska vi gömma oss igen? Okej. Okej, så nu är vi här på sista, tredje rundan. Och vi har gjort en regel att de får gömma sig vart de vill på tomten. Så att... jag tänker att vi kollar runt här, så först och främst det här lilla huset verkar vara typ så här. Jag vet inte riktigt vad det är, men litet. Vad gör du med? Vart är ni? Vänta, vart är ni? Kom igen ut därifrån. Jag kan inte komma ut därifrån. Vart är ni? Ja, jag får stanna där, jag tänker. Jag sitter fast liksom. Vänta, va? Vart är ni? Jag kommer inte se vad jag är, du kunde gömma. Jag stänger på elen igen. Så. Okay. Vart är ni? Men jag ser ni mig? Jag sitter fast. Jag fastas med armen typ. Jag kommer inte loss. Ser ni mig? Jag ser dig precis framför mig. På balkongen. Men, vart är du? Jesus, du måste ju kunna se mig igen. Jag såg nyss en person köra i min motorcykel rakt in i poolen. Oh, jag kommer loss. Okay. Du ser mig inte.
Jag kommer äntligen lossa mig. Det är så bra. Men alltså, va? Och jag såg Ambo springa runt på undervåningen. Nej, nej, jag kommer. Jag kommer. Det är så kul att se ut därifrån, för det är så här, Ambo springer runt med folk som följer efter honom. Är det den här garderoben? Den här gången då? Olof, kan du gå och rädda personen i pizzarummet? Enda personen där inne. Ja, och så kan Ambo springa iväg medan du just ser Olof igen. Ja, Ambo, hej, jag hittar dig. Nej! Jag hittar dig. Nej! Och nu är alla där. Som tur, jag kan inte komma ut härifrån. Jag fastnade, men ingen såg mig, så nu är det ingen vid mig. Så jag är helt fritt fram och gömmer mig här. Är du kvar på samma ställe? Va? Ja, det är jag. Var gick du jag nu berätta, då? Men nej. Jag ser fortfarande Olof där, jätteledsen. Men då ser du mig? Ja, du är jättedär. Okej, jag kommer du nu. Nej, jag, Olof går. Kallare, iskall. Varmare. Är du här bakom? Kallare. Vänta, va? Varmare. Ah, hej Olof. Kallare. Är du i, vänta, va? Det är ni i det här huset. Vänta, va? Det har du i poolen. Jag fastnade med armen i poolen. Men jag såg inte för det alla kläder. Jag vet inte vilka kläder jag har. När jag var i mina, jag ska visa. Det var i min vanliga outfit, då syndes jag jättemycket under vattnet. Jaha! Det syndes ju inte i natt. Ja, då fattar jag. Ja, men ni kan gå in i det här lilla huset jag hittade medan alltså, jag letade. Ja, jag kom dit och skulle gömma mig också. Och sen så var han där nere. Men jag tänkte att jag ska gå och gömma mig, så ska ni leta efter mig den här gången. Jättemånga personer. Okej, så nu får ni leta. Alltså nu hittat som jag, vilket jag tror är nog det allra bästa gömstället någonsin. Okej. Ambo, ska vi dela upp oss eller ska vi leta tillsammans? Jag tror nästan att vi delar upp oss. Okej, jag kollar insidan av huset. Eller jag kollar över våningen, så kan du kolla här nere kanske. Ja, jag kan se. Ja, det här är så spännande. Nu ska vi se här. Vi ser här i trappan. Jag tar bara bort mig lite. Alltså, det här huset är så stort. Ja. Jag vet inte ens hur övervåningen ser ut. Jag har inte varit där nu. Har du inte svart där? Då kan du få leta på övervåningen om du vill. Okej, men var är trappan upp? Den är här borta vid ingången. Ja, jag har aldrig sett den förut. Ja, precis. Den är så liten och gömd liksom. Hörru, jag börjar kolla källan tror jag. Okej, jag kollar under våningen nu, för jag har kollat källaren redan, så... Eller en liten tips, vi sa ju vid förra rundan att vi kunde gömma oss överallt på tomten. Okej, jag vet vad det är. Ja, på taket kanske. Nej, taket är tomt, man kan ju se hela taket härifrån. Jag tror att jag är bakom den där stugan vi är. Nej, han är inte här. Nej, jag trodde han skulle vara där. Det här är så spännande. Kanske på framsidan, där har jag faktiskt inte letat ännu. Hans kompis har säkert berättat några hemligheter eller något. Det går att gömma sig i de här soptunnorna. Det kanske han har, eller? Vänta, hur går det till? Jag vet inte. De är mindre än honom till den skåvan. Vänta, han kanske gjort som jag gjorde och gömde sig i poolen. Och det finns en pool här framme. Vänta, det är motorcykel i poolen. Vänta, va? Ja, jag såg dig innan och körde ner. Alltså, ni verkar ha det en ganska fin badstund där. Ja, och han sitter där uppe! Ja, där! Hoppar upp på den där statyn där och sen staketet och sen uppe. Jaha, vad smart. Okej, ja, men vi lyckades i alla fall. Okej, så det där var allt vi hade för dagens video. Om ni gillar så kan ni gärna trycka på prenumerera-knappen och like-knapp om ni gillar just den här videon. Så hörs vi nästa video. Hej då! Hej då!